Jag visste att det skulle vara ett stort ansvar att ta över stolen. Att det var obalans i Sam Crow. Och att blod kommer att spillas. Men att två stycken skulle vända ryggen till, det trodde jag aldrig. Att de låg bakom kidnappningen och samarbetade åt fienden. Så är bara jag och Tig kvar i klubben. Och vi kommer att hämnas på The Lost MC. Jag känner ingen rädsla på det som kommer att ske. Det är så vi gör. Pedro och Happy var bara en början. De var bröder. Men sviker man klubben och byter sida så möter man honom. Mr. Mayhem. Känner mig tom och hatet brinner inombords. Men The Lost MC kommer få se på ett blodbad.